Ska vi ta en bit ner här, Eskilstunavägen? Ja, varför inte? Ja. Jag har åkt där en gång idag i alla fall. Jag ska bara skaka nu. Åh jävlar. Fan, när vi börjar gå bra så är det så jävla kul. Ja. Oh my god. Dra till foten lite då. God damn it. Ah, sin. Bra kört. Ja, det där var on my limit alltså.